Jag är här idag för att jag ska vara med och springa Mordloppet. Jag är med för att hedra min donator. Jag är med för att kan jag inge de personerna som står på väntelistan lite hopp. Kan jag visa dem att man faktiskt kan bli väldigt bra efter en transplantation, så vill jag göra det. Jag är med för att jag kan, framförallt. Jag orkar springa. Det är ju jättehärligt att känna att det inte är lungorna längre som tar emot. Nu är det mer att man börjar bli gammal och gaggig. Börjar gnissla i lederna. Men det är ju en bagatell i jämförelse med att lungorna är friska. Det är det som är det viktiga. Tanken med Mordloppet är att nå ut till fler människor och sprida budskapet om vikten av ställning till organdonation. Många är positiva till organdonation men har inte haft ställning. Jag tycker att detta är ett bra sätt att nå ut till fler. Sådana här grejer är jätteviktiga, för att det handlar ju om att sprida ett budskap, kan man väl säga, ändå. Alltså. För att det är ju uppenbart att folk inte riktigt tar till sig det här i dagarna. För folk har inte lust att tänka på döden och så, va? Det är väl inte så konstigt. Är man med i kaffekassan och dricker kaffe, så lägger man ett lamp. Så det är inte konstigt än så. Och så att de flesta är ju beredda att ta emot ett organ. Ett organ om de ligger där. Så att jag tycker väl nästan att skärpa lite, alltså. Gör det nu. Och se till att få det gjort bara.